Hvem som heter på pinnen? Hei, hei. Men han äter på filmen. Förlåt, förlåt inte. Men titta när han äter på pinnen bara. Men vad filmar han äter bara? Bara titta när han äter pinnen där. Äter på pinnen. Han äter på pinnen där. Men han äter ju på pinnen. Vänta, han måste äta här, vänta. Ja, nu. Vad filmar han äter? Han äter med nosen. Och munnen där. Men han äter här. Men jag får stora potatis i fred och sluta. Okej, okay, får vara i fred, okej. Okay. Ut som en